Hej och välkommen till den här hypnosinspelningen för kvinnor som söker avslappning och mental hjälp inför förlossningen. Jag är glad att du har valt att lyssna på den här inspelningen och jag hoppas att den kan hjälpa dig att känna dig mer bekväm och trygg under ditt förlossningsarbete. Låt oss börja med att hitta en bekväm och avslappnad position. Så sätt dig eller lägg dig ner på en plats där du kan vara ostörd och där du känner dig säker och bekväm. Stäng av alla distraktioner som kan störa dig under den här sessionen. Tillåt dig själv att bara fokusera på min röst. Och du ska nog märka det att om du tillåter dig själv att släppa taget så förstår din hjärna, ditt undermedvetna, dina öron vad jag säger. Du behöver alltså inte anstränga dig för att förstå mina ord. Så känn just nu bara att det precis är så. Att det är ingen som kräver någonting av dig. Ingen som förväntar sig någonting annat än att dina öron ska höra min röst. Det betyder att ditt medvetna sinne kan gå vart det vill. Det finns inget sätt som du kan förstöra för dig själv. Det finns inget sätt som du kan förminska effekten av hypnosen. Det finns inget sätt som du kan förbättra effekten heller, hur frustrerande det än må vara. Hypnos, det är som det är. Du är som du är. Och det är okej. Så bara andas. Bli medveten om din andning utan att andas på något särskilt sätt. Så andas långsamt. Och när du känner din utandning så lägg märke till den punkten då kroppen vill andas in. Det kommer en känsla, en slags förnimmelse i kroppen av att ja, nu är det dags att andas in. Jag vill att du känner den känslan, den förnimmelsen. Den tillhör nämligen din renaste livskraft. Så var i kontakt med det här en liten stund. Och känn dina instinkter. Känn den här instinkten att andas in. Och tvärtom blir nu medveten om den signal, den förnimmelse, den känsla som säger dig att nu är det dags att andas ut. Så när du andas in, känn den känslan, signalen, förnimmelsen. Och bara följ med kroppen. Låt de här förnimmelserna, de här instinkterna få styra din andning just nu. Bestämma takten. Och om en liten stund, om det inte redan har börjat, så
kommer du lägga märke till att när du är i kontakt med kroppen på det här sättet så slappnar den av automatiskt. Och du sjunker bakåt och inåt. Faktum är att kroppen börjar gå emot det som vi kallar sömn. Hypnos är ett tillstånd som befinner sig ungefär på samma spektrum som sömn. Men det är samtidigt väldigt långt ifrån sömn. Hypnos kan kännas tydligt. Hypnos kan kännas inte alls. Det kan kännas precis som vanligt. Det finns ingen universell hypnoskänsla. Men när jag ber ditt undermedvetna att förflytta din uppmärksamhet till dina händer så att du kan känna dina händer och dina fingrar, så går din uppmärksamhet dit. Och när jag ber ditt undermedvetna föra din uppmärksamhet till dina fötter och dina tår, så sker det också, så att du kan känna dina fötter. Och redan nu börjar du komma in i ett förändrat medvetandetillstånd, eftersom att ditt undermedvetna sinne svarar på mina förslag. Du kan alltid avbryta genom att helt enkelt stänga av inspelningen och räkna från 1 till 10. Hypnos är någonting som är väldigt unikt och särskilt ifrån meditation. Och du ska nog märka att du reagerar på ett annorlunda sätt om du är van vid guidad meditation. En av de största skillnaderna är att du kan räkna bort dig själv ur ekvationen helt och hållet. Det enda som du behöver göra är att låta dina öron höra min röst. För som du märker så svarar ditt undermedvetna på mina förslag. Ungefär som när man äter en sån där väldigt sur karamell med något sånt där socker utanpå som är väldigt, väldigt syrligt. Jag tror att du kan minnas ett tillfälle då du har stoppat en sån i munnen, och jag tror att du kan förnimma här och nu, uppleva att det vattnas i munnen, vilket är en fysiologisk process som är framkallad av dina inre bilder och mina förslag. Och när du fortsätter att slappna av, eller rättare sagt, när din kropp fortsätter att slappna av automatiskt, så blir känslan bara skönare och skönare. Och ju djupare du går in i transen, desto skönare blir det. Så låt ditt undermedvetna få föra dig till en plats där du känner dig lugn och fridfull. En plats där du känner dig trygg och avslappnad. Det kan vara en strand, en skog, en trädgård eller en annan plats som du associerar med och som ditt undermedvetna vet att du associerar med lugn och avkoppling.
Föreställ dig detaljerna på den här platsen. Lägg märke till vad du kan se. Vad du kan höra. Och vad du kan känna. Och det spelar ingen roll om du anser dig vara bra på att föreställa dig bilder eller inte. För det här kommer till dig på ditt sätt. Och i din takt. Och det finns inget sätt som är fel. Och det finns inget sätt som är rätt. Det bara är. Och du bara är som du är. Och det är okej. Och när du är närvarande på den här platsen och du märker det genom att den här känslan av lugn och avkoppling blir allt tydligare för dig, så föreställer du dig din förlossning. Se dig själv i ditt sinne. Se dig själv på en plats där du är trygg och om du vill omgiven av människor som bryr sig om dig och vill hjälpa dig. Föreställ dig hur du känner dig, lugn och avslappnad, redo att möta utmaningen. När du känner sammandragningarna komma, så kommer du att använda dig utav ett hypnotiskt verktyg för smärtlindring. Så föreställ dig nu en plats i din kropp där du kan fokusera din uppmärksamhet. Och där du kan känna en känsla av lindring och avslappning. Det kan vara en plats i magen, bröstet, eller någon annanstans. Du kan känna här och nu att oavsett vad det är för tillstånd du befinner dig i, så även om du inte tror att det är möjligt, så lindras det tillstånd du befinner dig i och blir bara bättre när du är i kontakt med den här platsen, det här området. Fokusera på den här platsen nu. Och när du känner smärta under sammandragningarna, föreställ dig att du skickar all den smärtan till den här platsen. Känn hur platsen fylls med en varm och behaglig känsla av lindring och avslappning. Och ju mer av smärtan du skickar till den här platsen, desto mer avslappnad och mer lugn känner du dig. Och du fortsätter att använda det här hypnotiska verktyget för smärtlindring under hela förlossningsarbetet så ofta som du behöver. Och fortsätt att fokusera på din lugna och trygga plats. Du har förmågan att hantera och klara av det här. Och du har stöd och kärlek runt om dig. När jag räknar ner från 10 till 1 så kommer du att känna dig allt mer avslappnad, mer lugn. Och ju lägre jag räknar, desto mer avslappnad kommer du känna dig. 10. 9. Kroppen slappnar av. 8. 7. 6. Du kanske inte har full koll på exakt hur du har händer och fötter. 5. 4. Ju djupare du går, desto skönare blir det. 3. 2. 1. Och 0.
du lägger märke till nu allt mer att du är helt avslappnad och lugn. Du kan känna dig trygg och säker. Och du vet att du har förmågan att hantera ditt förlossningsarbete på ett effektivt sätt. Fortsätt att använda det hypnotiska verktyget för smärtlindring. Och fokusera på din lugna och fridfulla plats. Du fixar det här. Du har allt du behöver inom dig. När du är redo och avsluta sessionen, så börja sakta att röra på kroppen och andas djupt igen. Låt dig själv komma tillbaka till vaket tillstånd. Men du fortsätter att känna dig lugn och avslappnad. Och när du öppnar ögonen så känner du dig redo att möta ditt förlossningsarbete med självförtroende och lugn. Tack för att du lyssnar på den här hypnosinspelningen. Jag önskar dig all lycka till din förlossning. Nu när du känner dig mer avslappnad och trygg efter att ha lyssnat på den här sessionen. Som sagt, när du är redo att avsluta sessionen så börjar sakta röra på kroppen. Du kan också räkna från 1 till 5. Bakgrundsmusiken kommer fortsätta att spela en stund till. Det var allt för den här gången. Hej då!